Frontallobsdemens, pannlobsdemens eller frontotemporal demens. Ja, kärt barn har många namn brukar man säga. Men något kärt barn ska vi inte prata om nu. Din hjärna är du. Din självkontroll, dina egenskaper, din personlighet finns allt i din hjärna. Här finns också din omdömesförmåga, ditt sociala beteende, förmåga till planering och insikt. Tack vare vår otroliga hjärna så kan vi planera, koncentrera oss och reglera vårt tal. Och faktum är att alla de förmågor jag precis har räknat upp till stor del regleras av vår frontallob. Frontallobsdemens är ett samlingsnamn för neurodegenerativa sjukdomar som debuterar, alltså börjar i frontalloben. Sjukdomen drabbar den främre delen av hjärnan, det vill säga pannlober och främre tinninglober. Frontallobsdemens är inte lika vanlig som Alzheimer, vaskulär eller Lewy body demens, utan står för mellan 4-10% av alla demensfall. Däremot så är siffran högre när det gäller de som drabbas av demens före 65 års ålder. Då är siffran drygt 20%. Vid frontallobsdemens så ser man en långsamt fortskridande personlighetsförändring. Man blir emotionellt avtrubbad och får svårt att kontrollera sitt beteende. Inte sällan så ser man att den personliga hygienen blir sämre och man får ett förändrat matbeteende. Och ibland så upprepar den drabbade samma ord och meningar. När någon i ens närhet förändras på det här sättet så är det få som direkt kommer att tänka på frontallobsdemens. Många av de här personerna kommer i kontakt med företagshälsovården eller psykiatrin där många feldiagnostiseras som maniska eller psykotiska. En person med misstänkt frontallobsdemens bör i första hand utredas av en specialist på demenssjukdomar. Det är viktigt att utesluta differentialdiagnoser som tumör i frontallob, skador på blodkärl i hjärnan eller psykiska sjukdomar. Man har idag inga bra förklaringar på vad som orsakar frontallobsdemens. Men vissa drabbade har förhöjda nivåer av ett protein som heter tau. Och den här förhöjda nivån av proteinet gör att det inlagras i hjärnans celler, vilket orsakar celldöd. Hos en del som drabbas, cirka 25%, så ser man en familjär variant av frontallobsdemens. Det vill säga att den till viss del kan vara ärftlig. Det finns idag ingen behandling mot sjukdomen, utan det man kan göra är att behandla symptom som uppstår längs vägen. Men även detta kan vara väldigt svårt. Det finns inte heller idag några läkemedel som är godkända för just frontallobsdemens, utan här handlar det om att gå varsamt fram. Framförallt eftersom dessa patienter riskerar att få ganska svåra läkemedelsbiverkningar. Men precis som vid andra demenssjukdomar så kan man göra väldigt mycket med god omvårdnad, kompetens och respekt. Och glöm inte att titta på mina andra videos om demenssjukdomarna, såsom Lewy body eller vaskulär demens. Kanske har du något förslag om vad som skulle kunna bli en intressant framtida video? Jag skriver gärna en kommentar. Och vill du ha kvar din omdömesförmåga, klicka då på gilla och prenumerera.